Jag vill tacka förbundsstämman för förtroendet att vara er revisor i Studieförbundet Vuxenskolan. Jag heter Lena Jonsson och kommer från revisionsbyrån Grant Thornton. Jag är huvudansvarig revisor och ansvarar för revisionen av Studieförbundet Vuxenskolan. Dessutom har jag två förtroendevalda revisorer vid min sida som granskar verksamheten. Och det är Britt-Louise Berntsson och Kent Lövgren. Revisionen har utförts enligt god revisionssed och vår byråstandard, vilket bland annat inneburit att vi har bedömt tillförlitligheten i redovisningen och den interna kontrollen. Dessutom har vi granskat räkenskaperna och koncernårsredovisningen för räkenskapsåret 2019 och 2020. Dessutom har vi granskat styrelsens förvaltning. Vi vill att förbundsstämman fastställer resultaträkning och balansräkning samt koncernen för förbundet och för räkenskapsåret 2019 och 2020. Att vinsten disponeras enligt förslaget i förvaltningsberättelsen 2019 och år 2020. Att styrelsens ledamöter beviljas ansvarsfrihet för räkenskapsåret 2019 och för 2020. Jag vill som avslutningsvis poängtera att vi har haft en mycket rak och öppen dialog med ekonomi och ledning under vår revision. Och jag vill tacka för vårt samarbete under de gångna åren. Tack för ordet. Ja, hej. Jag heter Kent Lövgren, är förtroendevald revisor. Och i första hand är vi ju ert verktyg att följa förbundsstyrelsen och ledningens arbete. Och se att de följer era beslut, exempelvis arbetet med den strategiska planen, samarbetet med Vi Unga. Hur kommunicerar ledningen med övriga landet, har vi tittat på. Hur stödjer man avdelningarna och relationen med grundorganisationen förstås. Kanske vi inte har jobbat fullt ut beroende på att det har funnits lite brister i och med den här coronatiden. Att vi kunde vara ute på fältet personligen på samma sätt som tidigare. Någonting som är viktigt förstås, det är det här med stadgarna, det är det som är grunden för vårt arbete, men det sägs inte mycket om vår roll i stadgarna. Och därför har vi faktiskt lite medskick till er på stämman också. Att man försöker ta fram till det här med stämman eller nästa stämma en arbetsordning för oss förtroendevalda revisorer. För både vi och förbundsstyrelsen är ju ert redskap för att förverkliga de mål vi har satt upp på stämman. Det pratas ju också lite grann om visselblåsarfunktioner och lite grann att den rollen har ju vi också, att upptäcker man oegentligheter eller andra saker så kan man höra av sig till oss. Vi har ju dessutom tystnadsplikt och samtidigt så är vi en hjälp till styrelsen att vi följer deras styrelsens och ledningens arbete med protokoll och handlingar och även deltar ibland med sammanträdena för att vara ett stöd till dem. Vi har även nu infört de senaste åren en utbildningsdag för förtroendevalda revisorer så att vi får ett bättre erfarenhetsutbyte över hela landet. Det tycker vi har varit en bra framgång i vårt arbete. Och fullständigt sina revisionsberättelser, det finns ju att läsa för de två åren i era handlingar. Och det avslutas ju med att vi också tillstyrker ansvarsfrihet. Men framförallt nu vill jag lämna över ordet till min medkämpe Britt-Louise. Tack för det. Och jag heter då Britt-Louise Berntsson och är förtroendevald revisor bredvid Kent. Och min roll i övrigt i organisationen är att jag är ordförande i Studieförbundet Vuxenskolan Kronoberg. Och jag vill och börja lite grann med hur går det här arbetet till egentligen och understryka precis det Lena sa tidigare att det känns väldigt bra att jobba på det sättet som vi gör tillsammans med Grant Thornton. Att vi har uppstart med att identifiera eventuella risker och hitta de fokusområden som vi vill titta på lite extra under åren. Och så stämmer vi av under tiden tillsammans med både ledning och Grant Thornton och så går vi vidare och till slut så blir det
Dels ett PM som vi överlämnar till styrelsen och dels den här revisionsberättelsen. Och när vi jobbar så tittar vi ju också tillbaka på det vi har haft fokus på kanske året innan eller året dessförinnan. Så vi ser att det också fortsätter att avancera, om man säger så, i rätt riktning, eller att man håller fast vid det vi redan har uppnått. Ett medskick vi fick förra stämman, det var ju att vi ska vid stämmorna vid sidan om själva årsredovisningen också redovisa hela SV Kronoberg i Sverige. Och det finns som fördjupningsmaterial i den här stämman. Och det är ju naturligtvis intressant att se hur utvecklingen har varit under de senaste åren. Vi har tittat på särskilt det senaste, både försökt följa medarbetarenkäternas utfall och haft fokus på personalomsättning på förbundskansliet. Vi har också tittat på själva den fördjupade granskningen. Innan den fördjupade granskningen så bad vi att få titta på den interna kontrollen. Hur ser den ut, den rutinen för SV i sig självt? Oavsett, sen kom ju den fördjupade granskningen. Och vi kan väl också se att särskilt det senaste året har ju vi haft påfrestningar på organisationen i form av pandemin och den fördjupade granskningen. Och det har ju också gjort att vi trycker på att alla led måste leva upp till vår värdegrund. Men vi är glada för att vi nu har digital justering av protokoll och handlingar. Och vi är som sagt nöjda med hur processen fungerar med GT. Det känns bra att vi förtroendevalda revisorer är en del av att vi jobbar tillsammans kring det här. Och vi, som Kent och Lena har redovisat, så är vi fullt tillfreds med att detta är en godkänd revision som vi lämnar.